Om inte du hade varit så jävla fattig hade inte vi behövt köra i förra säsongens trasor. Fattar du det? Det här är ju bra ju. Nej, det är det inte. Spelar du? Lacrosse? Nej, det gör jag inte. Hej. Vad gör du här? Får man komma in? Hur ritar du hit? Jag har ju stalkat dig flera veckor. Kanske jag borde ringa polisen då? Ja, du kan alltid försöka, men... Ja, jag har klippt av telefonledningen så det kan bli lite problematiskt. Snyggt. Haha, eller hur? Nej, men vadå, allvarligt? Det är det. Det är annorlunda. Jag gillar det. Ha ha ha!